Hej, här är bloggen. Nu så är jag på bilbingo och jag vann inte ett skit. Jag hoppas att kvällen varit jättebra och att ni har haft något kul idag. Min mamma vann 1000 bilbingo idag. Och sen förrgår så vann jag 2 som gäller att äta. Men jag och min syster vann ingenting. Ja. Jag tycker ni är dåliga på att vara med min sanning, det är faktiskt. Nej, ni kanske inte lyssnar helt enkelt. Så ja, nu ska jag bada och sen så ska jag lägga mig sängen. Tror jag, eller ska jag äta någonting. Men jag tänkte i alla fall lägga en butik och där är precis power. Och om ni vill prata så kan ni göra det då. Annars hoppas jag att ni får en jättebra dag i skolan imorgon. Och att ni sover jättegott i natt. Och så får ni vara rädda om er. Så hörs vi imorgon.